Nu står vi bakom grannan kan man säga, på visningsgången, och vi ska köra här ikväll. Det är liksom hemmaplan. Jag är alltid nervös, varför är det alltid nervöst? Skillnaden från att spela i Globen till att stå här, som också är hemmaplan, det är att här får man vara lite friare. Man ser publiken mycket bättre, de ser mig mycket bättre. Det är inte lika viktigt att stå här eller vara där, utan det kan vara lite stökigare.